Vad gissar du att det står här? Patenterad Tempar och Nio 40,1 sveda vid mikron. Septisk på bas av UV1. Jag har ingen aning om vad det betyder. Om du får gissa vad det här betyder. Vilken kroppsdel är vi på till exempel? Skulle väl kunna vara sveda. Så det kan väl vara... benen. Vi tittar vad det betyder. Hade du kunnat gissa det här? Inte en aning. Inte en chans på miljonen. Nej. Ingen aning. Någonting med... Nej, jag vet inte. Någonting som ska separeras. Vilken kroppsdel är det? Gissa fritt bara. Vad som helst. Förlåt? Vilken kroppsdel tror du det handlar om? Huvudet. Huvudet. Någonting ska separeras i huvudet alltså. Nej, det kan det ju inte vara alltså. Nej, men jag har ingen aning. Det måste vara någonting med... Nej, men jag vet inte. Lungorna kanske då? Nej. Lungröntgen utan anmärkning. Afebril, vad nu det kan vara. Förmodligen inga problem med lungorna. Seponerar AB-behandling. Ja, det är väl det. Ja, lungröntgen kan vara rätt. Jag kan säga, det betyder det här. Lungröntgen utan anmärkning, har inte feber, avslutad en behandling med antibiotika. Okej. Okay. Mm. Så om du får gissa vad det står på skylten, vad skulle du säga då? En oisolerad ryggrad, jag vet inte. Gissa. En oisolerad ryggrad, ja men det, ja, vi kollar vad det betyder. Okej. Okay. Hade du kunnat gissa det här? Nej. Vad tror du det står på den här skylten, om du får gissa? Vi... Hat och nio. Sveda vid mixion. Ja, någonting med urinvägarna, tror jag. Septisk, ja. Ja, nej, annars kan jag inte gissa. Jag kan inte översätta det. Det kan jag inte. Nej. Vi kikar vad det betyder. Ja, det först är en feber, ja. Det svider, ja just det, urinvägarna. Blodförgiftning, sepsis, jaha. Jag gissar hälften. Ja. Vad betyder det här? Jag nådde såhär, feber. Ja. 3 centimeter långt är någonting. Och diafragma fragment tror jag är i halsen. Så att jag ser att det är någon... bulle som är 3 centimeter stor eller lång i hals- och andningsvägarna. Och den första meningen är att det är invärtes eller något sådär. Någon har satt en bulle i halsen helt enkelt. Ja, cancer eller något åt det hållet liksom. Någon kött eller något sånt där. För det fragment har jag för mig är något med andningsvägarna. Men jag tror att jag kan vara helt ute på fel spår också. Vi tar en kik. Ja, nej, det var ju inte helt rätt.